Roligt att vara här. Jag ska ta en stund här och berätta om vårt arbete kring digitalisering av nationella prov. Och, eh, jag heter Karin Ekterstad och har jobbat med nationella prov i många år nu. Och jag har också jobbat som lärare och genomfört till och med centralprov på 80-talet med mina elever. Så gammal är jag. Eh, så här är det att eh, Digitaliseringen påverkar ju hela samhället. Den påverkar skolan stort och det jag ska prata om en stund det är det som en liten del av den digitalisering av skolan som är just nationella prov Så kommer det driva digitalisering i ganska stor utsträckning är vår bedömning i alla fall. S Sverige ska bli bäst i världen på digitalisering i skolväsendet. Det som Annika just pratade om är en otrolig drivkraft för oss och en draghjälp. Jag tror vi hjälper varandra i det här arbetet. Så här var det. Vi fick också ett uppdrag för drygt ett år sedan att digitalisera de nationella proven. Det bottnade i en utredning som kom en, ett tag tidigare där man eh, resonerar kring hur effektiva är de nationella proven? Hur likvärdiga är de? Hur likvärdig är bedömningen? Eh, ni har säkert läst mycket och själva upplevt att det finns en hel del problem kring nationella prov och hur mycket tid de tar, eh, att de sprids och så vidare. Den här... Eh, Utredningen resulterade då i ett uppdrag till Skolverket att med hjälp av digitala prov förändra det här, förbättra den här bilden. Tanken med uppdraget är att proven ska bli mer effektiva. Vi ska ta bort en del av den administration som omgärdar proven idag, Till exempel mycket förberedelser inför prov. Mycket hantering av papper, man ska låsa in dem i ett, på ett säkert ställe, de ska inte delas ut för tidigt och så vidare. En del av den administrationen kommer att kunna försvinna med digitala prov. Vi vet också att genomförandet idag av, dig, av nationella prov varierar ganska mycket. Man får noggranna anvisningar. Det finns till och med föreskrifter om hur proven ska hanteras. Men de hanteras på ganska olika sätt i olika skolor, har vi sett. Vi tänker att genom digitalisering så kommer det här hanterandet att ske på ett mer likvärdigt sätt. En ytterligare aspekt som ska bidra till likvärdigheten, det är extern bedömning, försök med extern bedömning. Jag återkommer till det om en liten stund. Det här uppdraget innehåller en del andra saker också, till exempel att Skolverket ska ta fram ett ramverk för alla nationella prov som då kan man säga blir en, en bruksanvisning för hur man tar fram riktigt, riktigt bra prov som blir gemensam för alla de som utvecklar proven. Lite... Schablonartat så ser vår plan ut så här. Vi har redan gått in i en, ett steg i digitaliseringen av proven. Ni som jobbar i skolan vet att från och med i höst så ska alla uppsatser från i med 9 i svenska och engelska skrivas på dator. Det är inte det jag jobbar med, men det har satt igång en massa tankar och en massa aktivitet på skolorna. Och tillsammans med SKL så har vi tagit fram en vägledning kring hur man kan tänka kring att säkra att de här proven inte sprids och hur man anonymiserar och delar med sig av dem till, till kollegor. Så det sker redan nu. Vi har också enligt ett arbete med 100 skolor. För att i vårt uppdrag från regeringen så fick vi tillgång till en försöksverksamhet med 100 skolor. De här skolorna får också ett statsbidrag för att vara med under den här perioden fram till 2021. Spridningen på de här skolorna är så stor vi kan ha utifrån att det är inte är jättemånga skolor, men de finns från norr till söder. De finns i städer, stora och små, på landsorten. Det är fristående skolor. Det är förstås kommunala huvudmän. Vi hade förmånen att få träffa rektorerna för de här försöksskolorna i september och börja nu att planera arbetet tillsammans med dem. 2022 ska alla nationella prov vara digitala och då är det ju så att det genomförs prov i årskurs 3, årskurs 6, årskurs 9 i grundskolan hela gymnasieskolan, olika kurser och även i vuxenutbildningen. Och det säger sig självt att det ställer ganska stora krav på hur de här proven utformas och hur de når eleverna. Man kan inte ha samma, en elev i årskurs tre kan inte möta ett prov på samma sätt som en elev som gör matte 3 i, i gymnasieskolan förstås. Och så ser ju inte proven ut idag heller men, men det är någonting som vi får tillfälle att jobba extra med nu när vi, när vi gör digitala prov. En viktig poäng med att använda, jobba med de 100 försöksskolorna är ju att se till att säkra upp den här likvärdigheten. Vi vet att, eller vi, vi kan säga så här, vi är, vi strävar mot ett likvärdigt genomförande på en grundläggande nivå. Det är viktigt för oss att alla elever i Sverige får ett, en likvärdig upplevelse av ett, ett, ett nationellt prov. Det är 23 olika prov som ska digitaliseras. Det är 100 000 elever som gör ett prov samtidigt. Och det som flera har berört här tidigare redan är att det ser väldigt olika ut i skolorna idag. Men det här ska alla elever göra. Det här ska alla lärare genomföra. Man kan inte välja. Ska den här bilden brukar jag visa för att illustrera det som kommer att vara alldeles avgörande för hur vi lyckas nu de här åren framöver. Skolverket ansvarar för en digital plattform. Det ni ser som en kedja här av konstruktion av prov, genomförande och så vidare. Det är den som Skolverket nu jobbar med att ta fram. Liksom en tjänst med säker inloggning. Ni vet att alla nationella prov görs av lärosäten runt om i landet från Umeå till Malmö. Och det är de som kommer att jobba i den här konstruktionsdelen av, av plattformen. Sen kommer ni i skolan att arbeta i genomförandedelen genom att komma in via en länk och genomföra proven där. Eleverna, lärarna och den som är ansvarig för provets genomförande. En viktig del här är bedömning av prov. Det kommer att, i försöksverksamheten i alla fall, ske genom extern bedömning. Som lärare ska man inte själv bedöma sina egna elevers prov, utan det ska ske genom att man delar proven digitalt med varandra och får tillbaka det bedömt, helt enkelt. Det är inte enkelt, men, men och det är någonting som vi ska pröva på olika sätt i försöksverksamheten. Sedan kommer man också kunna få resultat genom det här verktyget så att den här återrapporteringen som man nu får genom att bedöma, fylla i, sammanställa, skicka till SCB. Det första resultatet kommer man att kunna få mycket snabbare. Det är på lokal nivå. Det nationella resultatet kommer att dra, dröja lite längre tid förstås innan man får tillbaka. För att komma åt proven så bör man ha en säker inloggning. Det kommer en kollega till oss att prata om i eftermiddag. Det är Två kollegor. För att man måste ha åtkomst till det här på ett säkert sätt. Ja, det är det som Skolverket kommer att göra. Vi kommer också erbjuda en del stöd kring det här. Vi kommer att behöva ha någon form av support förstås, kring det här. Men för att man ska kunna ta emot proven så krävs de här sakerna som står längst ner på bilden. Och det låter kanske enkelt, men jag tror att det kommer att variera hur enkelt det är för olika skolor. Ja, man behöver en anslutning till en gemensam inloggning. Det kommer att ske genom en federativ lösning. Skolfederation till exempel kan vara en möjlighet. Det är inte alla som är beredda på det idag, som, inte har, som har beredskap för det. Så det behöver man förbereda sig på. Man kommer förstås att behöva adekvata digitala enheter. Alla elever som skriver ett prov kommer att behöva en, någon form av enhet att göra det på samtidigt. Så har man, och proven kommer, inte att, de kommer fortfarande att ges vid ett visst klockslag för alla elever. Och det betyder ju att har man fyra paralleller i årskurs nio så kommer fyra klasser behöva ha en digital enhet samtidigt. Eller var och en, varje elev. Vi tror dock att det, det mesta av det man nu på skolorna har eller köper in kommer att gå att använda för genomförande av prov. Det kanske inte är det största, den största utmaningen just den här digitala enheten. Utan det kan vara de två rutorna som kommer sen här. Kompetens. Vid genomförandet av prov så vet ni att oavsett om det är papper eller något annat, så det, det händer saker. Nån måste kunna hjälpa till om det strular. Och den kompetensen måste finnas på skolan nu när det gäller proven. Och eh, även rutiner. Och, och när jag pratar om det så handlar det mycket om att eh, för att kunna ha den här anslutningen till en gemensam inloggning och är säker- säker tjänst, så måste alla skolor ha och alla huvudmän se till att det finns ord i ordning i registren. Att eh, det stämmer, den här listan på elever som ska genomföra provet. Att Pelle som står där faktiskt går nu i 9A och inte plötsligt går i en annan skola. Um, man måste ha uppdaterade register helt enkelt och också en infrastruktur som håller. Det säger sig självt att om då de här fyra klasserna, säger att det är 120 elever, samtidigt ska titta på något filminslag i provet i engelska så kommer det att kräva lite kraft. Och Det måste man förbereda sig för om det inte funkar idag. Det är kanske till och med är så att man i kommunen behöver börja fundera på om, man, om det inte redan finns. Det ska finnas fiber här eller vad det nu är för någonting. Alltså tillräckligt stark uppkoppling. Och det här är ju inte sånt som gjort i en handvändning om det inte är påbörjat redan. Så jag har sagt att 2020 senast kommer vi att säga att vi säkert kan starta 2022 och då tala om vad man behöver ha. Men redan innan dess så hoppas vi kunna gradvis komma ut med information om vilken beredskap man behöver ha. Det jag skulle säga också i den här försöksverksamheten som vi gör med hundra skolor, där kommer vi att, förutom det jag nämnde, jobba med extern bedömning och se hur det kan fungera, och ta tillvara på sånt som redan fungerar väl i skolan idag. Vi vet att många skolor och huvudmän redan arbetar väldigt bra med extern bedömning. Man byter prov med varandra, oftast inom samma huvudman. Men vi kan också se exempel på att man byter mellan huvudman. Eh, vi kommer också i försöksverksamheten pröva olika uppgifter förstås, hur de, hur de fungerar. Eh, och skolorna som är med gör och använder sig också av ett självskattningsverktyg som heter LiKA, som SKL har tagit fram och som vi också på Skolverket har fått påverka. Så att det finns delar där som stödjer skolorna i att se hur stor beredskap har vi för att genomföra digitala prov. Och Det här självskattningsverktyget LiKA kommer ju med hjälp av försöksskolorna att kunna förfinas så att det blir ett stöd för alla skolor sen. För alla 6000 skolor som genomför digitala prov eller genomför nationella prov idag. Och då kan man ju Nu tycker jag att jag har sagt en del saker som svarar på den här frågan men varför tar det så lång tid? Den frågan ställs ju rätt så ofta till oss ändå. Vi tycker att vi har fått ganska gott om tid på oss att genomföra det här. Vi vet att våra nordiska grannar som vi jobbar tätt med har arbetat med, med digitala prov i olika, på olika sätt. Eh, I Finland så finns det nu digitala examensprov och man har jobbat med det i många år. Man började med språk och man slutade med matematik. Det verkar som att matematik är det ämne som är svårast att få riktigt, riktigt bra i ett digitalt prov. Kanske mycket på grund av hur digital undervisningen i matematik är. Det ligger också sist i vår tidplan. Våra grannar i väster, Norge, har länge haft digitala prov eller nationella pröver och genomfört dem med framgång. Där är det inte prov som stödjer betygssättningen, men det är ändå ett prov som alla i hela landet genomför. Så det skiljer sig lite från examensprov. Men erfarenheterna från våra grannländer har också spelat in i att vi ändå har några år på oss. Uppdraget 2017 och färdiga 2022. Jag tänkte att jag kunde ändå benämna lite grann vad det är som gör att det tar tid. Ja, det som vi precis har gjort klart nu, det är att vi har skrivit avtal med en leverantör för en teknisk plattform för att kunna ta de här stegen som jag beskrev. Konstruera, genomföra, bedöma och rapportera nationella prov. Det har tagit lång tid. Det har tagit kan man säga, tre kvarts år i alla fall. Vi har gjort en väldigt, väldigt noggrann kravinsamling. Vi har också haft en eh, dialog med flera leverantörer, intervjuat dem, träffat dem under två heldagar var och i våras. För att sedan gå ut med en förfrågan byggd på de dialogerna som vi hade. Eh, och under sommaren har vi då den legat ut och vi har fått in svar och till slut så har vi nu en, en leverantör vunnit den här upphandlingen. Och vi känner oss väldigt trygga med att ä, det är noggrant gjort och ä, juridiskt säkrat och så vidare. Så det, det känns bra att det fick ta tid. Ja, det, det är inte så att det bara går att plocka en plattform från hyllan och köra, utan alla de här kraven som vi har ställt måste ju ändå den här plattformen ta hänsyn till. Vi behöver skruva på en hel del för att det ska motsvara dem, de förväntningar och de krav vi har. Och det arbetet inleds nu när vi har en motpart att jobba med. Och inte minst handlar det här om tillgänglighet. I vårt uppdrag från regeringen så trycktes det mycket på att proven ska vara tillgängliga för alla elever. Och det, det är ju en viktig uppgift för oss att se till att göra det så långt det bara går. Och det är inte bara Skolverket som ska ha den här plattformen på plats och anpassa den, utan det är ju då de här lärosätena som jag eh, nämnde alldeles nyss som utvecklar proven, som ska lära sig det här redskapet. Börja jobba i det, börja utveckla prov utifrån de, den ram som plattformen ger eller verktyget ger. Nu är det inte så att de börjar helt från scratch utan de har jobbat ett par år med att utveckla digitala uppgifter. Så det, det känner vi oss ganska trygga med men de har inte arbetat med det här verktyget. Det kanske tar tid. Det kommer ta lite tid. Eh, och sen den här frågan som då inte ligger egentligen i Skolverkets, inom vår kontroll riktigt, hur beredda alla skolor är. Hur beredda alla huvudmän är på att ta emot proven. Eh, här är det ju en resa som vi måste göra och vi måste från Skolverkets sida tala om, kommunicera kring vad är det man behöver tänka på? Vad är det som behövs? Men vi kommer inte kunna göra det. Det måste ske hos er, i den mån ni jobbar på skolan eller är en, representerar en huvudman. Det är ett ansvar som ligger utanför Skolverket. Vi behöver förstå hur ansvarsfördelningen ser ut kring det här. Eh, kvalitet och säkerhet. Vi skulle antagligen kunna skicka ut ett digitalt prov väldigt snabbt, men det kanske inte är av tillräcklig kvalitet, inte tillräckligt säkert. Som ni förstår så är ju säkerhet en väldigt viktig fråga för oss. Vi vill att ett digitalt prov är mycket säkrare än ett pappersprov. Att det inte sprids på samma sätt. Det är sådana saker som vi naturligtvis måste jobba jättemycket med och känna oss säkra på innan vi sätter igång det här skarpt när proven, de ordinarie proven blir digitala. Men där, där kan vi tröstar vi oss med så här. Man kan ju ändå vara lite orolig och fundera så här. Tänk om de hackar sig in i det här systemet. Ja, vi tror att vi har säkrat upp på väldigt många olika sätt. Vi pratar med våra nordiska grannar i Norge igen som säger det blir mycket bättre när proven är digitala. På norska heter fusk jox. Då säger de, det blir mycket mindre juks. Och det, det känns skönt att veta. För de har varit, gjort den här resan till och med ett par gånger. gånger. Uh, och slutligen, den här försöksverksamheten är ju det som, som gör att vi får pröva saker och skicka ut och pröva saker och skicka ut. Uh, och den kommer också ta en del tid. Så där hoppas jag visa lite grann på varför det tar så lång tid. Jag vet inte jag ligger till med tiden själv. Eh. Slutligen då så tänkte jag bara visa den här bilden. Jag antar att en del av er kommer ifrån närområdet och ser att det här är Slussen. Den förenar Mälaren och Saltsjön. Och när man tittar på det här så tänker man, oh, herregud. Jag stod på Katarina Hissen och tog den här bilden och så tänkte jag, men, men det här är ju lite grann som det vi håller på med. <laughs> ja, jag är optimist ska jag bara säga. Eh, det här, slussen har, har tjänat ut. Den behöver rivas upp, göras om, bli bättre. och Jag tycker att de här vägarna som kommer från olika håll kan få symbolisera att eh, vi är många här som måste bidra, komma från olika håll för att det här ska bli ett fungerande maskineri. Uh, för, uh, för att de här vägarna ska fungera, man ska kunna köra på dem, så, så krävs det ett otroligt samarbete här framöver i några år. Och vi, precis som SKL berättade när det gäller skol plan så arbetar vi med referensgrupper, med uh, andra myndigheter, lyssnar, lär, tar in. Och förutom att vi, vi um, naturligtvis har en massa kompetens på myndigheten. Så att jag tänker att 2022 så kommer det här, vara en... hoppas jag, komma hit igen kanske och få visa en bild på ett maskineri som ser fint ut och som fungerar och som de allra flesta är nöjda med. Det jag vill lägga till dock är att 2022 kommer att vara nationella digitala prov 1.0. Vi stannar inte där. Om jag lyssnar på talarna här, Keynote speakers i morse, som sa att man kan högst nu se tre år framåt. Ja, kanske. Jag tror inte att vi kommer att ligga i allra fram, liksom längsta framkant med proven 2022. Vårt mål är att de ska fungera för alla elever i Sverige på ett likvärdigt och rättvist sätt. sen kommer de utvecklas gradvis hela tiden. Stort tack, tack, tack. Karin.